Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Adam Tapper heter jag och jobbar på bankens corporate finance-avdelning. Med mig idag har jag Even Frydenberg som är vd för Zaplox. Välkommen. Tack för att du inviterat mig. Kan du kort berätta lite om Zaplox och er affärsmodell? Ja, Zaplox är ett mjukvarubolag. Vi daterar helt tillbaka för vi är över 10 år gamla. Men dagens strategi som SaaS-bolag kom i verksamhet när bolaget gick på börsen i 2017. Och vår fokus är att digitalisera och lave mobila lösningar för hotellindustrin. Vi jobbar direkt med hoteller och vi jobbar genom partnere som säljer mot hoteller, och det är partnere som låsbolag, de som levererar låsen till hotellerna. Där har vi partneravtal med de största som täcker över 70% av marknaden. Och vi jobbar också med de bolag som driver med PMS-systemer, property management-systemer, som ju är driftssystemet för hotellerna. Vad bra. Kan du gå in lite mer i detalj på ert erbjudande och mera partners och hur ni integrerar er produkt i PMS-system och så vidare? Ja, vi har i princip tre forskjelliga produkter. Vi har en app som vi gör i forskjelliga störelser avhängig av vad kunden vill ha. Det kan vara så enkelt som en nyckelapp som bara har en mobil nyckel, till en app som har mobil incheckning, betalning, mobil nyckel och utcheckning. Och så inkludera information om hotellet, tillbud, chattfunktioner etc. Så det är en app. Vi levererar en kiosklösning som är en mjukvarulösning kun, hvor hotellet kan själv bestämma vilka hardware de vill ha. Men vi levererar då mjukvaren så att en gäst kan checka in och ställa ut sitt nyckelkort själv. Och den tredje lösningen vi har är vår Software Development Kit, SDK, hvor vi säljer det till speciellt våra partner som då bygger det in i sin lösning och levererar det till hotellkunden. För exempel, vi har PMS-bolag som har mobil in- och utcheckning själv, men som manglar en digital nyckel. Så vi säljer då vår SDK så att de kan inkludera vår SDK i sin lösning. En annan möjlighet är sällskap, speciellt hotellbolag eller andra bolag som har en app som gärna vill ha en mobilnyckel. De får då vår SDK och kan bygga det in i sin existerande app. Så vi gör inte en app för dem, men de brukar vår SDK istället. Ja. Och hur har ni valt att gå till marknaden? Egen säljstyrka, partnerskap? Kan du beskriva lite mer om det? Ja, vi är ju inte en jättestort bolag, så vi har valt att fokusera mycket av vårt salg genom våra partner. För våra partner är stora, de är globala och de har varit i marknaden många år. Så det är mycket lättare för oss att nå hotellkunderna genom de än där att göra det direkt. Våra säljare jobbar själv mot individuella hoteller och kedjor, men brukar också mycket tid på att stötta våra partners säljare när de är ute och säljer lösningarna. Så vår fokus är att fortsätta att bygga vårt partnernätverk, för vi tycker det är det mest effektiva bruket av våra resurser. Och vilka marknader verkar ni främst på runt om i världen? Ja, historiskt sett så har Zaplox varit cirka 60% USA och 40% Europa. Nu under covid så har det blivit mer 70% USA och 30% Europa. Bara för att USA, hotellen har inte stängt ner. I Europa har ju många hoteller varit nedstängt under covid. Så en vanlig balans är nog 60-40. Det betyder inte att vi inte fokuserar på andra städer i världen. Vi har akkurat satt igång ett partnersamarbete med ett sällskap för Mittösten. Där vill vi inte jobba direkt. Där är det bättre att jobba med en lokal partner. Så vi har akkurat signerat en kontrakt om det. Och i löpet av 2022 så kommer vi också till att se
möjligheterna i Asia. Men för nå så är det Nordamerika och Europa som är huvudfokus. Ja. Och ni släppte nyligen er Q4 här i slutet av februari. Kan du beskriva eller sammanfatta de viktigaste delarna egentligen av hela året 2021? Ja, jag tror vi måste se på 2021 som ett helt år. För det var ju ett märkligt år. Det var tre nya covid-nedstängningar som ingen hade förväntat i 2020. Som kom i både på två på vintern och våren. Och så den igen som kom i Q4, da, speciellt i Norden, hvor hoteller blev stängt i november och december och in i januari i år på grund av den nya covid-varianten. Så det vi har sett var att 2020 var ett bra år för Zaplocks, men 2021 var ju ett ännu bättre år. Selv med disse covid-nedstängningarna så signerte vi mer än ökte vår kontrakterade dörrar med mer än 30%. Och vår installationsbas gick upp med över 60% under samma period. Det betyder att vi har över 100 hoteller som nu har våra lösningar. Så för oss var det ett väldigt bra år. Q4 alene var lite vanskelig på grund av denna nedstängningen. Så det vi valde att göra var att vi för de hotellerna som vi har lösningar hos som stängde ned. Vi valde att inte fakturera de i den perioden att de är nedstängda. Vi tänker vi är partner, vi har långsiktiga avtal, så vi tänker över längre tid. Så vi fakturerar inte de för de är tillbaka i drift som de nu är under första kvartalet i år. Ja. Och era kommunicerade mål, skulle du kunna utveckla lite mer kring dem? Ja, alltså baserat på den trenden som vi har sett i marknaden i de sista två åren speciellt. Det är lite ovanligt att vi jobbar ju med hotellmarknaden. Och hotellmarknaden har haft två väldigt dåliga år. Men för oss så har covid varit väldigt positiv. För det har verkligen fått hotellerna och gästerna till att fokusera på digitalisering och mobila lösningar. Så vi har faktiskt haft två väldigt goda år och baserat på den trenden och de krav som nu kommer från gästerna, de vill ha mobila lösningar. Hotellerna manglar ansatte. De kan inte finna folk till att jobba i hotellerna. Det är global brist på personal. Så att bruka mobila lösningar för att hjälpa till att kunna hålla servicenivån uppe utan att ha samma antal personal. Det visar ju att det är en trend och en framtid för mobila produkter. Så vi ser med den basen vi redan har och det som sker i marknaden i USA och Europa så ser vi att vi ska kunna nå vår mål på över 70 000 kontrakterade dörrar och över 40 000 inkomstgenererande dörrar under 2022. Du pratar också lite hur har covid-19 påverkat som egentligen hotellbranschen. Ja. Hur har liksom investeringarna sett ut eller kommer se ut framåt? Covid-19 har rätt och sett varit en katalysator för att driva digitalisering i hotellbranschen. Jag har jobbat över 25 år i hotellbranschen operationellt och jag kan ju se att teknologi har aldrig varit fokus. Det har liksom varit mot denna idén att gästekontakt ska vara personlig. Jag tror covid har fått alla till att se på detta annorlunda och att man tränger och bruka teknologi. Folk förväntar att teknologi ska bli brukt. Och vad är mer personligt än att ge en gäst möjligheten till att välja själv vad de vill göra? Så covid-19, så illa som det har varit väldigt positivt för investeringar eller planlagda investeringar i teknologi för hotellindustrin. Hvis du läser rapporter som blir gjort ute runt omkring i världen så visar ju det att huvudinvesteringarna för hoteller och hotellkedjor under de nästa par åren blir teknologi. Och av den teknologin de ska investera i så är mobila lösningar i topp 3 alltid.
Och det ser vi allerede nå i begynnelsen av 2022, för disse investeringskostnader ligger i hotellernas budgetter. Ja. Och märker ni någon skillnad i kunder som eftersöker såna här lösningar gentemot tidigare? Är det vilka typer av hotellkedjor har ni kontakt med? Det intressanta här är ju att de största globala hotellsällskapen har gjort detta själv. Och det är väldigt positivt, för det sätter press på resten av hotellindustrin att vi måste också digitalisera, vi måste ge mobila lösningar. Och det vi har sett är att intressen för hur hotellerna kan lösa sin personalbrist, sin kostnadsutmaning, hur de kan bruka digitala lösningar för att fixa det, den intressen är mycket större nu än den var för ett eller två år sedan. Så efterspörseln, intressen, kontakten vi får både från mindre kedjor och individuella hoteller är väldigt stor. Och från Zaplocks sida så vill jag ju säga att 2021 är verkligen en turning point för oss. För det är också det året hvor vi nu är blivit inviterade till att vara med i inköpsprocessen för flera stora globala hotellkedjor. Det har vi aldrig varit tidigare. Men nu med vår stora installationsbas och det rykte och renommé som vi har i industrin både i USA och Europa gör nu att vi blir förfrågade om vi vill vara med i en inköpsprocess. Så det är en helt ny utveckling för oss. Och ni får en ny vd här i slutet av mars. Kan du berätta lite mer om det? Ja, vi får kanske berätta hela historien. Jag kom in i Zaplocks i styret i 2019. Igen med hotellbakgrund. Våra kunder är hoteller. I 2020 bestämde vi oss för att göra några ändringar operationellt och strategiskt i bolaget. Så jag klev in som interim vd. Nu är interim blivit 18 månader. Både på grund av covid och på grund av att vi var mer fokuserat på att finna den riktiga personen än att göra det snabbt. Och med Tess så menar vi att vi har funnit den riktiga personen till att leda Zaplocks till nästa nivå. Hon har salgs- och marknadsföringsbakgrund i hotellbranschen, men är också väldigt techfokus och intresserad och har kunskaper där. Hon har jobbat inte bara i Norden men också på kontinenten och i USA med amerikanska bolag, så hon förstår skillnaden i hur man gör business mellan de olika länderna. Och kanske mest viktigt är ju att hon är en person som kan fortsätta att utveckla den fina kulturen vi har i Zaplocks. Denna unga, dynamiska, innovativa can-do-attityden, hvor hierarki spelar ingen roll. Vi är ett team och vi jobbar samman om alla möjligheter och alla utmaningar. Det tror vi har funnit i Tess, och vi ser fram till att hon kliver på den 21 mars. Och då går jag tillbaka i styret och vill stötta henne på distans från styret för att hjälpa henne och bolaget fortsätta den resan vi nu är på. Och jag är ju jättenöjd, för jag tror på Zaplocks, därför jag är här. Och jag förväntar att se oss upp till nästa nivå ganska snabbt. Ja. Och ni har för tillfället en företrädesemission på ungefär 37,2 miljoner. Kan du berätta lite vad ni kommer använda emissionslikviden till? Ja, detta har ju absolut med att göra att vi växer. Så detta är kapital så att vi kan fortsätta att växa. En tredjedel, 30% av det ungefär, ska gå mot salg och marknadsföring både direkt till hotellmarknaden och med våra partner. Det är väldigt, väldigt viktigt, för det är nu intressen och efterspörseln är i marknaden, och då måste vi också vara väldigt aktiva och marknadsföra oss själva och sälja oss själva direkt och med våra partner. En annan 30% är ju vi har sålt väldigt mycket och vi installerar
ska installera mer och mer. Det betyder att vi må ha kapacitet, både personal och teknik, till att fortsätta att kunna växa så snabbt, installera så snabbt. Så det är också väldigt stor fokus på det. Så cirka 30% av emissionen ska gå till det. Partnere är väldigt viktiga för oss. De hjälper oss att växa. Men vi är också nu på ett punkt där vi vill ha partnere som kan ge oss bättre produktutvalg. Så för exempel ID-kontroll är ju globalt ett stort, stort fokus på det. Det är inte något som Zaplok ska bygga, det är experter som bygger ID-kontroll. Men det vi ska göra är att göra ett partnerskap med en av de experterna och göra en integrering med dem så att vi kan tillbyda det som en del av vår produktportfölj. Så cirka 20% av emissionen ska brukas på att förstärka vårt partnernätverk och bygga integrationer mot de riktiga partnerna. Och så kanske det också väldigt viktigt är ju den sista delen som är som SaaS-bolag, som ett mjukvarubolag, så ska du aldrig stoppa och utveckla dig. Du måste fortsätta och alltid ligga på förkanten av det dina konkurrenter gör. Men speciellt nu må vi ha så fokus på säkerhet. För det är så mycket hacking som sker. Speciellt mot hotellindustrin, vi har inte sett det tidigare. Men det har vi sett nu under 2021. Så vi har cloudbaserade lösningar, vi har inte server on property. Så våra lösningar är säkra, men man blir aldrig säker nog. Man ska alltid fokusera på testing och säkerhet. Så det ska de resterande 20% brukas för. Ja. Och om man är intresserad av att delta i er ny version, vilka villkor är det då som gäller? Ja, det är alltså en teckningsrätt ger en aktie. Ja. Och avstämningsdagen är 7 april när vi sätter igång. Själva teckningskursen, som ju är kanske det de flesta vill veta, är 13 öre, så 0,13 kronor, svenska kronor. Och själva teckningsperioden är mellan 11 april och 25 april. Så det är lika före påske, under påske och lika efter påske. Så att vi får möjligheten att få med alla som är intresserade. Och vad ska man som investerare se fram emot av Zaplok då under 2022? Se på de kurvorna som vi har visat i 2020 och 2021. Förstå eller se vad som sker i marknaden. Igen, vi har ett mega dynamisk fokus team. Vi har en produktportfölj som har verkligen bevisat över flera år att det funkar. Stora kunder, små kunder, kunder som Google som signar med oss för vi möter alla deras krav. Andra stora internationella kedjor som ber oss vara med i uppköpsprocessen. Jag tror vi kan förvänta stor utveckling både med vår växt på kontrakterade dörrar, geografisk växt och självklart något av det viktigaste är ju vår abonnemangsavgifter, att de kommer till att öka ganska kraftigt över de nästa månaderna och åren. Låter spännande. Tack så mycket för den här intervjun. Tack för att jag fick vara med.